Då gäller det kalibrering. Den här gången är det ProDeck 4. Vi kommer kalibrera pH och redox. Som vanligt så stänger man tillflödet och returvatten från armaturen. Och det gör man med de här ventilerna under till. När de är avstängda så kommer inget vatten till eller från armaturen. Tar ur elektroderna. Jag tycker att det är bäst att skruva loss sladden först och sen skruva ut elektroden. Och där har vi pH. Sätter jag tillbaka den. Vi kan börja med det. Då behöver jag en buffert. Jag tar en buffert 7. Jag häller bort det här som stod i flaskan och trycker upp ny vätska. 7:an stoppar jag min bioelektrod i. Och då vill jag att det ska stå 7 här på instrumentet. Och jag trycker på F, nu ska jag kalibrera. Och funktionsknappen F, första som kommer upp är kalibrering. När jag är rätt, då vill jag gå ner i den här menyn. Så jag stegar ner. Först kommer jag till nollpunkt på fritt klor. Sen kommer jag till DPD för fritt klor. Sen kommer jag kalibrering PO7. Det är precis det vi håller på med nu. Och då väljer jag den med bocken. Då öppnas ett fönster. Eller då kan jag ändra fönstret. Och den valde för mig att det var PO7 och det stämmer ju. Och därför så kan jag kvittera och säga att det här blir bra. Och innan jag kvitterat så ser jag en liten pil framför. Och när jag kvitterat så försvinner den. Nu har jag kalibrerat den i PO7. Då tar jag ur elektroden. Sköljer den. Med destillerat vatten. Man kan ha bassängvatten eller dricksvatten också. Jag sköljer elektroden. Spakar av lite. Och nu vill jag ha den i nästa buffert. Och då väljer jag PO9. Häller bort det gamla. Trycker upp ny vätska. Och ställer min elektrod PO9. Steg jag ner, för nu ska jag inte stå på kalibrering PO7 längre. Nu ska jag stega ett steg ner. Kalibrering PO står det bara. Då är det en valfri buffert. Nu har jag valt 9:an. Den visar 8,77. Jag vill att den ska visa 9. Trycker på bekräftelseknappen. Får fram den här lilla pilen. Och nu är de aktiva, de här pilarna. Så jag kan stega uppåt eller neråt. Tills jag når det jag vill. Och håller jag in så går det av sig själv. Fram till 9,0. Vilket överensstämmer med bufferten jag har den i. Och bekräfta. Pilen försvinner. Kalibreringen är färdig för pH. Då kan jag ta ur elektroden. Och jag kan skölja den. Och sen sätta tillbaka den i drift. Det var pH, redox, samma sak. Skruva loss. Och tar ur elektroden. Sätter tillbaks signalkabeln. Nu behöver jag en annan buffert. Så nu tar jag bort 7 och 9. Tar jag en buffert som är för redox. Redox 650 millivolt. Häller bort överskottet. Det gamla vätskan borta. Pressar upp ny.
ställer min elektrod där i. Nu ska jag gå ner till redoxkalibreringen. Hoppar jag ett steg ner, då kommer jag till offset. Den rör vi inte. Nästa heter kalibrering, litet m, stort W. Och det stämmer ju överens med millivolt. Det är ju tecknet för millivolt. Så nu är jag på rätt. Det här är redoxkalibreringen. Visar nu 667. Men vätskan är ju 650. Då får jag justera den. Då går jag först in på justering genom att säga jag vill ändra något. Tjoff. Får en liten pil. Och nu är de här piltangenterna aktiva. Och nu kan jag stega mig fram till 650. 650, 650. Bekräfta. Pilen försvinner. Allting är klart. Då kan man trycka på Escape. Så kommer man ur första. Och sen är jag tillbaks. I vanlig mätning. Sätter tillbaka elektroden. Skruvar fast den. Så att den tätar i sitt säte. Och på med signalkabeln. Och jag får ju förstås skruva fast min PO-elektrod med. Innan jag släpper på vattnet igen. PO redo på plats. Signalkablar på plats. Dags att öppna för cirkulationsflöde igen. Till och ifrån. Vatten börjar strömma. I och med att den här armaturen har de här slipkornen så kommer man ju se att vattnet börjar strömma här. I och med det så är den klar. Redox PO-kalibrering utförd.